I could go out in the woods, lie down and just squeeze the soil and grass in my hands. And I didn't understand why. I know now that I was grounding myself, that a part of me was seeking to re-establish that lost connection. Hejsan och välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi prata med Jonas Lidström och det här ska bli så spännande. Det här är en kille som kom in väldigt nyligen i mitt synfält så att säga, efter att jag hade intervjuat Simon Rose. Och det var bara någonting med hans energi, så jag kände han måste jag prata med. Och ju mer jag började djupdyka i hans sociala medier och hans YouTube och det han delade, ju mer fascinerad blev jag och ju mer fastnade jag för hans energi. Det är någonting med honom bara. Jag blev så otroligt glad när han tackade ja till den här intervjun på min kanal. Ju mer jag kikar på Jonas material, ju mer inser jag att han är inget annat än ett konstnärligt, kreativt, musikaliskt geni. Och med ett enormt djup. Och för ett litet tag sedan så delade han sin dokumentär med mig. Den dokumentären ligger uppe på hans YouTube-kanal. Jag kommer länka den här under beskrivningen. Och den är på riktigt bland det bästa jag har sett. Den är så otroligt välgjord. Den är så gripande. Och jag bara längtar till del 2 i den här. Så det är med stor spänning som jag ser fram emot det här samtalet som vi ska ha om en liten stund, jag och Jonas. Och att jag ska få dela det med er, det gör mig glad ända in i själen. Så varmt välkomna till det här samtalet tillsammans med Jonas Lidström. Varmt välkommen till kanalen Jonas Lidström. Jag är så glad att du är här ikväll. Tack så mycket. Jag är glad att få bli inbjuden. Det var så självklart kan jag säga. Så fort jag såg dig så kände jag, dig vill jag prata med. Men jag tänkte bara, vi hoppar rakt in på det. Kan inte du bara börja berätta lite om dig själv? Vem är du? Det är en svår fråga, men... Nej, jag brukade tycka att det var en svår fråga. Nu tycker jag att det är den lättaste fråga som finns egentligen. Jag är det jag är. Jag är en fri del av allt som finns. Energi som huserar i den här kroppen. Det är vad jag är. Det är skillnad på vad man är och på vad man gör. Och på vad man har. Så det här som man brukar fastna i med personlighet, att jag tycker om det och jag har gått på den skolan och jag har jobbat där och det finns inte i mig längre. Det är för att det är ingenting som definierar mig i den här fysiska världen. Så jag är en själ i en kropp. Det jag tänkte fråga också var ju kring din spirituella resa. Hur började den för dig? Och hur började den för dig? När och hur? Ja, den frågan är ju faktiskt lite svårare. Det beror ju på vart man ska börja berätta helt enkelt. Men för att göra en lång historia kort så har jag är ju så att jag tror ju att det här med spirituell resa ibland kan bli lite fel, för att ibland låter det lätt för många som att vi människor så råkar vi få en andlig upplevelse eller ett andligt uppvaknande, eller han eller hon är andlig har jag hört. Medan jag tycker att det är tvärtom. Vi är en ande som har en mänsklig upplevelse. Och när vi tappar kontakten med det och lever i separation från vad vi egentligen är, då tror vi bara att vi är en påse kött och ben som dinglar omkring på ett skelett. Och sen kan man eventuellt uppleva något som är lite, oj, det där var ju lite andligt. Så ja, på ett sätt så tänker jag att vi alla har en andlig resa. Men när jag upptäckte den, det var ju, jag fick ju ett så kallat uppvaknande 2021. Och då
kom allting med buller och bång. Men före det så har jag när jag har levt hela mitt liv före det i separation från mig själv, så har jag ändå alltid känt att det finns någonting mer. Det finns någonting större än vad jag upplever i mitt liv. Och det tror jag mycket har att göra med att jag nu på den här sidan staketet, när jag har rotat omkring i alla möjliga tidigare liv man levt och allt sånt. Så jag har ju alltid haft en schamansk sida och ja, medicinman, schaman, helare eller vad man än vill kalla det. Och den sidan har försökt att bubbla upp eh, under ytan under hela mitt liv. Utan att jag förstått det. Jag har inte förstått vad det var. Och det är en sak som jag nämner i den här dokumentären som du nämnde. Att jag har alltid gjort saker som jag då när jag levde i separation från mig själv trodde var att jag tänkte att det måste vara något stort jävla fel på mig. Sådana här grejer som att jag har ibland känt mig kallad bara att gå ut i skogen och lägga mig ner och krama mossan med händerna så här. Sådana saker. Och sen, ja, så kom ju, om man säger när polletten trillade ner, det var 2021. Du säger det är så intressant att du lyfter det, för jag pratar mycket om det på min kanal, just att med separation. Att det är Mm. någonting egentligen som vi människor tror existerar. Separation finns ju egentligen inte. Utan vi Mm. är ju allt. Alltså du är allt, jag är allt. Vi är allt. Allt med ett liksom. Mm. Och jag försöker hela tiden väva in det här till mina tittare och prata jättemycket om det. Så jag tycker det är så intressant när du tar upp det. Och just det här att vi har den här upplevelsen av att leva i en mänsklig kropp. Men du började prata lite om, jag blev lite nyfiken på det här som du pratade med regression och tidigare liv. För det är ju någonting jag sysslar med och jag hjälper klienter med just med regression, och jag har jobbat mycket med regression själv också. Eh, Ja. Vill du berätta lite hur det har varit för dig? Hur de upplevelserna hur de berikat ditt liv nu så att säga. Ja, jag har gjort flera stycken sådana. Och jag har ju förstått och en viss respekt för att det här med att rota i tidigare liv, det är ingenting man gör för en nöjestripp i underhållningssyfte, utan det har ofta att göra med att det är någonting som man kan behöva dra till kontemporär kännedom för att läka ett gammalt sår. Och därav de flesta tidigare liv som jag har besökt det har varit ganska traumamättade händelser. Men det finns ett som sticker ut, för då var det blev någonting med, och det var faktiskt det första jag gjorde. Och det kanske var för att jag vet inte om jag hade inte lärt mig att kontrollera allting riktigt, hur det funkar då. Men på senare tid har jag kunnat gjort det, liksom gå dit, observera, komma tillbaka och sen är det bra. Men i det här livet så tog jag med mig det jag upplevde till då jag vaknade upp ur regressionen och kände precis allting som den här människan som jag var då upplevde i sitt dödsögonblick. Och det var otroligt, jag vet inte vad man ska säga, det var både fascinerande och jobbigt på samma gång. Verkligen. Men ja, bara en detalj där var att jag hade förlorat min förstfödda son. Och jag anklagade mig själv mycket för det. Att jag hade kunnat förhindra det. Och i det här livet så tog jag mitt liv. Och det var det sista
Det var så häftigt för att jag minns i den här regionen så fick jag fram namnet på byn där jag bodde och vart det var. Och jag hade aldrig hört talas om det här stället förut. Så det är ingenting som jag plockade upp från något minne här. Och sen när jag googlade det där namnet, då kände jag igen omgivningen. Men det var bara att det var på 1300-talet. Så de bilder jag såg idag, då var det så här, ja men fast nu är det en massa höghus där och så där såg det inte ut. Men jag såg precis hur det såg ut. Och det slutade med att jag var ute på en slätt och jag åt en massa giftiga bär och örter för att eh, ta mig av dagar. Och så satte jag mig ner vid ett olivträd och sjönk ihop. Och så precis innan jag dog så fick jag en tanke att jag vill se havet. Så jag använde mina sista krafter åt att vrida på kroppen och titta ut över havet. Och sen så tonade det ner och så vaknade jag upp hemma i min fåtölj och hade känslan av att ha förlorat ett barn. Så även fast jag inte har gjort det i det här livet så vet jag precis hur det känns. För det var som att jag drog med mig själv från den tidslinjen till nuet. Så det var väldigt speciellt. Det är någonting med första regressionen. Det är bara det. Och jag tycker det är så många som säger, och jag kan bara referera till det själv, alltså min första upplevelse. Jag har aldrig lyckats nå dit som jag gjorde som vid min första regression. För jag fick se hur det var att dö. Jag gick genom tunneln, jag mötte ljuset, jag var över på andra sidan, jag såg källan till liv. Alltså jag fick, allt det här utspelades för mig. Och hur jag ställdes inför och hur jag mötte alla de här olika själarna som kom och gick liksom. Och hur en del de kom ut ifrån källan och mötte mig och jag gick emot källan, eller ljuset, eller vad man nu vill. Det var ju Mm. så jag fick uppleva det, eller under det här livet. Och de här olika entiteterna och hur sammansvetsat allting var. Att allting verkligen satt samman. Mm. Det är någonting, jag måste bara säga en annan sak, jag fick total rysning när du sa att du valde att ta ditt liv Mm. under det livet. För att jag jobbar ju som medium och någonting som jag har stött på väldigt mycket och som jag också fick lära mig när jag utbildade mig var just det att det måste hända någonting för att en själ ska upphöra att göra detta. Mm. Att det liksom följer någonstans att man väljer att ta sitt liv, liv efter liv om du förstår. Att du väljer att avsluta det själv. Men Ja. att man behöver komma till någonting under ett liv för att bryta det här. Att man har lärt sig att denna gången behöver jag inte ta den vägen. Ja, precis. Och det är så intressant och det är därför jag vill, då kan jag kanske få komma in på det för att i den här dokumentären som jag beskriver i inledningen på den här videon så avslutas den dokumentären med att du säger att jag vill inte leva, att du inte ville leva längre i detta liv. Eh, Skulle du vilja prata lite om det och vad som fick dig att välja att inte ta det spåret i det här livet? Ja, det är ju ganska ironiskt egentligen för man kan ju se det som en väldigt lyckosam bieffekt att jag lever överhuvudtaget. Därför att det enda jag ville egentligen, eller som jag kände att jag behövde göra var att kunna tänka klart och att kunna vara fokuserad och samlad. För att min depression och ångest hade gått så långt att jag sov ingenting. Jag kunde inte sova på nätterna alls. Så jag var som en zombie som gick omkring. Och jag var fast besluten att jag ska ta mitt liv. Men det är ett ganska stort projekt och en stor grej. Och jag har aldrig varit så att jag flyr in i alkohol och droger, för det vet jag, det gör ingenting bättre. Så egentligen så, det enda som jag ville, det var att jag behöver kunna sova. Så att jag kan tänka klart och planera det här på ett bra sätt. Och så att det blir så milt som möjligt för vem som än hittar mig, vilken metod jag nu ska använda.
Eh, så vad jag gjorde var att det var därför jag började meditera. Jag hade aldrig mediterat förut. Jag visste ingenting om meditation annat än att för mig så innebar det bara att man sitter med benen i kors och håller käften. Och att det är förknippat med någonting som kallas för mindfulness. Men jag hade ju snappat upp att det är någonting som gör många människor lugna och samlade och fokuserade. Och det var faktiskt det enda som jag inte hade provat. Jag hade ju provat till och med att försöka somna genom att trötta ut mig själv. Genom att gå ut och springa eller jobba fysiskt och äta lite mat så att jag skulle ha så lite energi så att jag skulle, snälla bara låt mig sova. Men ingenting funkade. Så då började jag fundera, ja, men man kanske ska, om jag provar här med meditation då ska vi se att jag kanske får sova några timmar. Så då började jag att meditera. Och jag har ju fulla huvudet med ADD så att när jag gör någonting då är det antingen så gör jag inte alls eller så gör jag det 200%. Så då började jag att titta och läsa om meditation och då hittade jag en guidad kundalini-meditation eh, som var helt omsurrad av diverse eh, varningstexter som jag nu har insett att många gör för att de vill ha lite mer views. Så att jag hittade en kundalini-meditation som det stod något sånt här i stil med att warning, warning, this is the most powerful meditation. If you're not ready for it, your life will blah, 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 blah. Då tänkte jag, ja men det där den ska jag göra. Och så började jag göra den. Och väldigt taktfast. Jag gjorde den varje morgon och varje kväll. Och jag började sova. Jag började sova bättre. Och jag kände mycket som hände i kroppen som var bra. Så jag tänkte det här, nu kan jag skrida till verk och avsluta det här eländet. För nu är jag fokuserad. Det jag inte hade räknat med, det var också att jag började må bra. Vilket ju, ja, konstigt nog hade jag ett visst motstånd till i början. För det var, men jag har ju bestämt mig. Och nu känner jag plötsligt att jaha, nej men, ja, jag vet inte. Och sen så kom mitt uppvaknande en dag. Det var det från tidig morgon till sen kväll. Och det kommer jag aldrig att glömma. Det är så mäktigt att lyssna på. Och att det var just det här. Förstår du? Alltså, att Mm, det var just meditationen, att det var just det här att hitta. Jag har hört många historier liksom, när man har pratat med människor, men just att det var det här som fick det att förändra liksom alltihopa. mm, Det är så, jag blir så otroligt berörd. Och jag nämnde det lite för innan också, för det här med, jag tycker det är så otroligt viktigt att prata om det. Framför allt för oss alla. Men kanske framför allt att män vågar börja prata om att man inte mår bra. Och anledningen till att jag säger det är för att min bror valde att avsluta sitt liv. mm, Utan någon som helst förvarning till oss andra egentligen. Eh, för ungefär 2 år sedan. Och det är väl ett litet mission jag har med kanalen också. Att mm. det här är någonting jag kommer prata om. Och jag kommer bjuda in människor att våga börja prata. Och en annan sak, jag tror jag är så starkt troende på det här med synkronicitet. Ja, ja, oh Och det ja. var så spännande, för just det du säger, det här med sömn och behovet av sömn är viktigt där. Jag lyssnade på en duktig, ska man säga, andlig talare, om man kan uttrycka det så. Och han pratade om det här, våra basala behov. Vad behöver Mm, vi för att bara överleva? Det första var syre. Jag hörde detta idag på morgonen. Det andra är vatten. Och sen tänker man ju då naturligtvis att det tredje är mat. Men det är faktiskt sömn. ja. För att han sa så här, om vi inte får sömnen, då kommer vi känna att vi till slut blir dumma i huvudet, sa han. Och då kommer vi att ta våra egna liv ändå. Alltså Mm, han drog det väldigt krasst över. Men att mycket psykisk ohälsa faktiskt beror på att man inte kan sova. Eh, ja.
Och speciellt om man lever i separation. Därför att då har man ju, då lever man ju på lånad luft egentligen hela tiden. Exakt. Jag har märkt att jag har experimenterat väldigt mycket med energi på väldigt många olika sätt. Speciellt när det gäller kost och bara och andning. Så jag testade, jag vet att det finns andra som har gjort det. Det finns något ord för det också. Som jag undrar om det heter breatharian eller någonting. När man bara går ut och mycket medvetet tar åt sig solljuset och jordar sig barfota och andas. Så gick jag över en vecka utan mat. Jag drack bara vatten. Och när jag gjorde det, då jobbade jag också med väldigt fysiskt krävande jobb. Och det gick hur bra som helst. Och det var egentligen, det var bara, jag ville bara se om det funkade. Det var inte så att jag slutade äta eller någonting, men det är fascinerande. Det är väldigt fascinerande. Jag lyssnade, det är också så här, man pratar synkronicitet. Det var också en grej jag hörde bara för några dagar sedan, precis det du tar upp nu. Jag har aldrig talat om det innan så. Jag kan länka till det i beskrivningen också. Han heter Jason någonting, han var med på en podcast med Alex Ferrari. Han pratade just om det som du sa, att vi människor, vi lever i tron att vi måste äta hela tiden. Men han sa, Mm. det är fantastiskt vad vi kan nå. Han sa, de insikter och det som jag har nått och det jag har vuxit, jag kommer inte ihåg hur han uttryckte det precis, men det som kom till honom så att säga under tiden som han bara gick ut och andades och han drack. Han Mm. fastade alltså. Det var helt fantastiskt. Vad det gav honom och hans kropp. Och också, jag tror de hade tagit tester och sånt där, du vet, blodprover och sånt där och sett liksom att hur kroppen också går in i en självläkningsprocess. Ja, Ja, det är jättehäftigt. Är det. Vad kul att du tog upp sånt där som jag precis har lyssnat på. Det är jätteroligt. jag älskar Alex Ferraris podd, jättebra. Ja, men visst är det. Verkligen, han har så mycket intressanta gäster. Och den här mannen, jag tycker, också en sån där som jag började djupdyka lite i, du vet så här när jag dras ut i energier som jag säger så här. Och han var också, jag tror han heter Jason någonting. Men jag ska Mm. göra den sen. Ska jag göra. Jag måste ju bara få komma in på det här, för en sak som också talar till min själ så mycket när jag började, för jag började ju liksom verkligen grotta ner mig i ditt content. När Mm. jag fick upp ögonen för det. Och det är ju din musik. Det här Mm. det är liksom, det är inte bara toner och text. Det är Nej. så otroligt mycket mer. Det talar till själen. Och allting som kan tala till min själ, du vet, jag bara matar mig. För det är så Mm. lite som man hittar i vardagen ibland kan jag känna som verkligen matar själen. Det finns så mycket för egot, men så lite som matar själen. Oh, ja. Du berättade, jag måste bara få börja detta för jag tyckte det var så spännande. För du berättade, jag skrev ner det. Du har någonting som heter, vad heter det för någonting? Synestesi. Och när jag började läsa på om detta så det blev så förståeligt för mig. Mm. Vad det var jag upplevde genom din musik. Vill du berätta lite om detta så att människor bara kan förstå vad det är jag pratar om? Ja, det är konstigt nog så är det ju klassat som en mental åkomma av vår moderna samhällssyn. Men det är ju snarare en välsignelse än en börda. Det innebär att alla ens 5 sinnen, de agerar inte, de tolkar inte ens perception separat. Utan det är så att man kan känna lukten av ett ljud. Eller man kan känna smaken av hur det känns att ta på någonting. Och det finns olika modaliteter för olika människor. Vissa är mera åt ljud, bara ljud och bild, och för vissa för mig är allting ihoplänkat. Och för många kan det också, även för mig, siffror. Och så har det alltid varit, och allt det här har förstärkts efter att jag linjerade mig själv i min egna kraft efter mitt uppvaknande. Men det är någonting som jag har haft hela mitt liv. Att allting som jag ser och hör, känner och luktar och tar på, det ger en konstant ström av bilder, färger, former,
siffror. Eh, så, och ibland så kan jag vrida ner volymratten på det. Annars så blir det lite, annars så skulle livet vara som en evig svamptipp nästan för att det blir så mycket. Men, men det har ju varit till stor hjälp med just när det kommer till musiken. För att jag upplever musik på ett sätt som definitivt inte bara har med ljud att göra. Jag kan se hur det låter, och när jag skriver musiken, när jag spelar in musik, så kommer det ofta till mig i bilder och färger snarare än att det är specifika ljud. Det händer väldigt ofta att det ska låta som en heltäckningsmatta innan refrängen, och sen måste det vara lite mer kummin. Jag måste ha liksom känslan av energin, och kummin måste komma in innan solot där. Sådana saker. Det är ganska fint. Ja, det låter ju helt magiskt. Alltså det är ju en välsignelse utan dess like. Nej, och man känner det. Man känner det hela... Alltså jag älskar ju musik. Musik ligger i min själ så djupt. Och jag använder mig så otroligt mycket av musik i mitt arbete. Och sen när jag hörde din musik, den första jag hörde var det var ganska nyligen tror jag, som du och Simon Rose hade gjort en. Ja, Och då bara kände jag att det här, jag måste höra mer. Och sen delade du någonting idag och jag var helt inne. Och jag känner, du vet, och hur du iklär dig alla de här rollerna av... Ja, det är så, jag kommer länka till det också, här nedan. Ni får inte missa det. ja, Jag kul. är fascinerad och det är den här processen. Men alltså, jag är så nyfiken på den här processen. Alltså när vi säger att du ska påbörja någonting, börjar det liksom, hur börjar det i dig? När du ska göra ett nytt projekt, ett nytt musikprojekt, hur börjar det i dig? Ja, mitt lyxproblem, för det är ett lyxproblem, det är att när jag själv väljer att göra någonting, det är klart att jag kan göra, om jag gör någonting åt andra, då kan jag hålla saker enkelt och avskalat om det är så det ska vara. Annars så har jag en viss tendens att det oftast blir väldigt mycket. Att det blir liksom fullt kräm in med allt. Det ska vara orkester, det ska vara kör, trummor och flöjter och bara... Men så börjar det sällan. Ofta börjar med en liten idé om att ja, men bara, den här vill jag spela in, för den här tycker jag känns bra här. Och så börjar man spela in, och så någonstans så tycker man att ja, men nu räcker den ju jättebra. Nu skulle man ju kunna säga att den är klar. Men det kanske ändå skulle kunna passa med lite heltäckningsmatta. Eller med lite kummin eller vad som helst. Lite barnskratt eller med lönnsirap. Och så grejer man vidare, och så till slut så växer den där lilla spretiga granen till en fet amerikansk överpyntad gran med allt glitter du kan tänka. Det är oftast inte så det som är min intention när jag börjar, men det slutar där. Och sen så, för jag kommer fram till att i allt fritt skapande så finns det egentligen ingen mållinje där någonting säger att nu är det klart. Det är klart när du bestämmer dig för att det är klart. Mm. Och så länge jag kan själv fascineras av det jag gör, liksom, oj, men det har varit ju bra. Ja, men nu är den klar då. Men vänta, ja, men jag kan testa med ett litet piano här också. Ja, men vad fan, ja, men det får vara kvar. Och så fortsätter man bara, det blir mer och mer. Och till slut så kommer jag till en punkt där jag känner att ja, jag skulle kunna fortsätta all evighet, men nu säger jag att den är klar. Och då blir den klar. Men det här som du såg idag, som jag postade idag, det är ett bra exempel på att det bara kanaliseras igenom mig. Jag har ju ingen aning om vad jag håller på med. Det är inte så att för när man tittar på den som jag postade idag, då är det lätt att man vill tänka att
att här måste han ha suttit ner och liksom planerat kameravinklar och liksom hur allting ska sys ihop och haft liksom en massa anteckningar. Men jag har ingenting sånt. Inte någonting, jag har inte en enda anteckning, jag har inte en enda idé i början om att ja, men jag gör så där och sen ska jag komma ihåg att göra det, utan jag bara kör på. Det är bara, ja, men jag ska sjunga låten. Det börjar så. Och det var faktiskt det första jag tänkte var att jag ställer upp en mick ute i garaget och filmar när jag sjunger. För det gör man ju när man gör en musikvideo. Och så gjorde jag det. Och sen var det liksom, ja men jag kan väl lika gärna, ja men jag kan ju spela gitarr där ute också. Och sen när jag var på väg ut och skulle börja filma, då hade jag de här maskerna som hängt på väggen. Och jag tänkte, ja men de där kan ju vara lite kul att ha med. Fjup! Och så, ja men visst, det här blir ju jättefestligt. Och så ut och skutta omkring och filma. Och sen bara växer det och så blev det så där. Det är magi. Det är fantastiskt är det. Och jag blir lycklig ända in i själen när du beskriver det här. Det här Mm. skapandet. Alltså det är ju så, ja det är underbart. Det är underbart. Eh, det som jag också tänkte på var ju när jag började undersöka dig så att säga, så insåg jag ju att du är en man med otroligt många talanger. Och många saker, alltså det är brett spektrum med saker som du håller på med. Jag skrev ner några saker här för att det är ju musik och skådespeleri. Och det kommer ni ju se i den här dokumentären som sagt också. Ehm, men sen så pratade du lite om hypnos. Mm. Energiarbete och sånt där, du vet, som Mm. extra kittlande för mina öron. Vill du berätta Ja, om det också? jo det håller jag också på. Det var ju bland det första som kom till mig i samband med mitt uppvaknande. Så upptäckte jag att jag hade vissa förmågor som jag inte trodde var riktigt möjligt. Så det blev som att efter uppvaknandet så har allting förstärkts. Även musiken. Jag har alltid haft lätt för musik. Men efter mitt uppvaknande så är det som att det är som att allting har blivit upptrimmat. Jag vill inte alls sätta mig på höga hästar på något sätt. Men ett exempel är att jag spelade in en låt för 2 år sedan. Hade jag aldrig spelat fiol någon gång. Jag hade aldrig rört en fiol. Det var ju helt bortom mig. Så kände jag att den här låten behöver fiol. Så åkte jag och köpte en fiol. Och så satt jag hemma och gnälade på den i 2 dagar. Och sen spelade jag in. Och det blev jättebra. Och jag var själv förvånad över att hur fan, hur gick det där, hur gick det där till? Men sådana här saker som hypnos, det märkte jag bara att jag kunde göra. Utan att jag hade inte haft någon utbildning eller erfarenhet av det. Men när jag började komma i kontakt med och förstå hur energi fungerar automatiskt med ja, hur allting är sammankopplat. Så jag vet bara hur jag ska prata med någon för att få någon att somna. Jag vet hur jag ska ändra min röst. Jag vet vilket tempo jag ska använda, vilket ordval, vilka ord jag inte ska använda. Och så testade jag på en kompis bara för kul. För jag hade sett några sådana här snabba induktioner som oftast används i underhållningssyfte för att få någon att tro att de är förälskade i en lyktstolpe eller en lampa eller någonting. Så tänkte jag, men jag förstår vad de gör. Även fast det kanske för de flesta är helt oförståeligt. Men jag förstår vad de gör när de bara tar någon i hand och säger sov. För det är inte bara att knäppa med fingrarna och säga sov. Det är någonting annat som händer. Och jag bara förstod det. Och så testade jag på en kompis. Och det funkade ju onekligen. Så sen efter det så certifierade jag mig som hypnosterapeut. Och det är för mig väldigt, det sitter ihop med det här som vi kallar andlighet. För att det handlar ju om att ha en direkt kontakt med det undermedvetna som i sin tur är kopplingen till det
supermedvetna i allt som finns. Så jag har gjort både hypnosterapi och energihealing, både i fysisk och med kvantmetoder. Mm. Ja, man kan vara, energi är ju vara knutet till tid eller rum. Så att det är Det, egentligen ganska enkelt när man väl bara förstår hur allting funkar som man inte kan se och ta på. det var just det jag skulle säga. För just när man kommer i kontakt med energin Mm. och du börjar förstå hur energi fungerar, då börjar man ju också inse vilka magiska varelser vi är. Oh ja. Mitt uppvaknande var, det är väl lite speciellt höll jag på att säga, men jag blev ju nästan inknuffad i att börja som medium. För att andevärlden började överskugga mig. Så de Mm. puttade in mig i fysiskt mediumskap. För jag var jätterädd. Men det började egentligen några månader innan så vaknade jag mitt i natten av en mans röst. Mm. Jag är klarvaken. Och jag bara, för han säger Anna. Och jag är helt klarvaken, jag tittar runt i rummet och jag tittar på min man, han sover. Och jag tittar på min son som låg på soffan inne i vardagsrummet, för han hade gått upp, vårt sovrum och vardagsrum sitter nästan ihop. Så jag tittar in där, han ligger där, han har gått upp mitt i natten, det finns ingen annan här. Mm. Och så jag ligger helt tyst och så tänker jag att jag ska våga svara. Och så säger jag, ja, du vill lära dig hur universum fungerar och det ska du få göra, säger han. Mm. Jag blir helt överväldigad och samtidigt helt, och så min första tanke var så här, wow, jag blev inte rädd. Det var min första tanke, för jag har alltid varit, jag kommer uppvuxen från en sekt. Där allting med spiritualism och sådär, det är liksom det värsta, det är ju bara satan och demoner, du vet. Ja. Min enda tanke var att den här rösten, det var hemma. Den här Mm. rösten har jag hört så många gånger förut och jag blev inte rädd, det var min enda tanke. Mm. Och sen så tog det, jag tror detta var i september. Och sen i december så sitter vi här hemma med några vänner. Och han jobbar som polis. Och jag behövde nog att det var just han. För att han är så fyrkantig i sitt sätt att förhålla sig till världen. Han ser på saker väldigt, du vet, pragmatiskt och fyrkantigt. Och när Mm. jag sitter där så börjar vi prata om hans avlidne far. Och jag känner bara, jag mår så bra. Jag bara får den här känslan, du vet att man bara är i kontakt med någonting liksom. Och jag bara känner hela, jag är så uppfylld. Och han sitter så, jag ser att han tittar på mig så konstigt. Jag tänker, vad är det som händer liksom? Håller han på att bli sjuk eller någonting? Och det höll på länge. Och när jag har slutat att prata och jag känner jag kommer ur det här. Så säger han bara så här, ni kommer tro att jag har blivit tokig nu. Så han. Och vad är det nu? Säger jag så här. Jag ser så många andra ansikten i ditt ansikte. Hela rummet är klart och tydligt, men allt runt dig är en dimma. Så han. Det är bara skugga och dimma. Men det är massa äldre kvinnors ansikten som kommer in i ditt ansikte hela tiden. Och de avbryter varandra och det håller på så här som en svartvit film i 20 minuter, sa han. Och han var lite sådär rörd och liksom samtidigt lite sammanbiten. Och när de gick härifrån, jag visste inte riktigt vad jag hade, men jag tänkte, vad hände nu? Och jag fattade ju ingenting, vad hände nu? Men jag visste bara att jag mådde ju så bra i den här energin jag befann mig i. Den var ju fantastisk liksom. Det dröjer några, och jag börjar googla det här när de har gått hem och jag förstår att det här är någon form av överskuggning liksom, som har skett då. Att andevärlden har kommit så nära ner i min aura så de börjar bli fysiskt synliga och det är någon form av fysiskt mediumskap som börjar träda fram. Och sen var det inte mer. Och sen tar det några månader och det händer igen. Och då Mm. helt plötsligt bara vet jag, men jag vet exakt hur jag ska göra det här. Jag bara visste, jag började lära känna den energin. Och utifrån den energin så har jag utvecklat det här till transfiguration. Och i det här då, det som du pratar för att knyta samman, så visste jag bara hur jag skulle kunna hypnotisera människor i det. Mm. Men det är inte riktigt hypnos i den bemärkelsen tror jag som du beskriver. Utan det är mer att det blir att när vi sätter oss i den här energin, för allting är ju energi, Mm. som du sa, så blir det väldigt mycket fysiska fenomen. Och Mm. först det började hända spontant. Tills jag förstod att ja, men jag vet ju hur jag, precis som du sa, jag vet hur jag ska tala till den här personen. Jag vet i vilket ljudläge. Jag vet hur snabbt jag ska tala. Jag vet hur jag ska fästa min blick. För att få den här personen att känna exakt det jag vill att den ska känna. Att den kanske känner att den blir jättestor eller jätteliten eller i andevärldens energi.
Och när man liksom kommer i kontakt med det här, nu pratar jag jättelänge, men när man kommer i kontakt med det här och bara förstår energi, det är så fantastiskt vackert. Och hur det ena öppnar den andra dörren och när du tror att du börjar förstå den så öppnas en tredje dörr. Och så kan Ja, du jobba i det. Så att jag förstår verkligen vad du säger, det här spontana, vad ska man säga, uppvaknandet och bara komma i kontakt med det här som vi alla har inom oss liksom. mm. Ja, det är så otroligt. Mm. Ja, vilken grej. Alltså den dagen jag fick mitt uppvaknande, den kommer jag aldrig att glömma. Någonsin. Det var så, wow. Ja, men Mm. och det är ju jag tror någonstans att när vi kommer till den här punkten i livet, det är den finaste gåvan någonstans. För du blir ju, samtidigt som att det blir den största käftsmällen du kan få. Ja, För helt plötsligt så börjar ju, smällar skulle man kunna säga nästan. För att där tänker jag att ett, det är många som tydligen verkar tro att när man får ett andligt uppvaknande så är man på något sätt, så har man liksom kommit till något slags målsnöre. Men det finns ju inget sånt. Jag har ju jag hade mitt andliga uppvaknande, sen har ju, det är som det bara kommer ju hela tiden. Det finns ju liksom inget, ja men jag är på andra sidan staketet, det är inte du. Utan det finns inget staket. Man växer hela tiden. exakt. Det är Och en en annan kontinuerlig. som jag tycker att jag möter är att människor tror att det här med andligt uppvaknande ska vara så fantastiskt, alltid. Och det var så fantastiskt, vi mådde så bra och så här. Jo, det är det ju. Men det kan också få dig till att sitta och gunga inne i duschen på golvet i ångest. Ja, För att det blir ju att allting som du en gång har trott på, hela din världsbild, hur den här världen är uppbyggd, strukturer, mm. maktstruktur kanske, för allting raseras på en tiondels sekund. Oh ja, Och det är inte heller lätt att ta och förhålla precis. sig. Och det tycker jag också är viktigt att prata om när man pratar andligt uppvaknande. Att det kommer med två sidor. Det är inte, ja det är verkligen två sidor. Det är inte Mm. enbart en nöjesresa på fluffiga regnbågsmål. Precis. Ja, det är fan... Men jag tänkte, jag berättar gärna lite om den dagen. Ja, jättegärna. Eh, Det var mycket som hände då på en dag. Då hade jag som sagt, jag hade börjat må lite bättre. Jag hade ju sedan länge slutat att vara social. Jag hade slutat att vara ute och spela och uppträda. För att jag var paranoid. Jag trodde att alla satt och skrattade åt mig. Eh, så jag hade jag drack inte alkohol alls. Så när det var midsommarafton, då var det en god vän till mig som frågade om jag ville komma över. Och jag kände inte alls att nej, jag vill inte ha någon liksom buller och bång. Men det var en liten samling människor, det var bara 4-5 stycken och det var lugnt och städat, så jag kände, ja men av någon anledning så kände jag att ja, men det där känns bra, jag åker dit en sväng. Och så gjorde jag det. Och nu måste jag bara disclaima lite här först. För varje gång när jag kommer i kontakt, inte bara med det, när jag kopplar upp mig i den här energin, så många gånger så blir det som en bieffekt att jag börjar gråta. Och det har det är ingen gråt som har någon slags attachment. Det är inte så att jag känner sorg eller att det var så stort, det var så vackert, det var så hemskt, utan det är bara en reflex. Eh, jag kom dit och så satt vi där och min vän tog mig åt sidan vid ett tillfälle och så sa han att det är något som händer med dig, Jonas, jag känner inte igen dig. Och jag tänkte, jag förstod inte riktigt vad han menade. Och jag sa bara, ja, vadå? Nej, men du är så social. Du brukar vara så tyst och liksom sitta liksom och vara mer introvert. Och du sitter och pratar liksom med alla. Och jag tänkte inte på det, men ja, säger att det är så jag vet inte. Jag bara känner mig ganska bra. Och just det, jag glömde att säga, det första som hände innan på morgonen när jag vaknade, då satt jag och åt frukost och så skulle jag duscha. Och så satt jag och hade hängt upp ett halsband som jag hade
på en krok på väggen. Så satt jag och tittade på det halsbandet bara så här lite dumstirra. Och så såg jag hur det halsbandet började gunga så här. Och då var det så här, nej, jo, det gör det. Och så märkte jag att det var jag som styrde det. När ju mer jag tittar och rör mig åt höger vänster, desto mer gungar det. Och om jag började svaja åt det här hållet, då började jag åka. Gjorde jag en cirkel så gjorde det en cirkel. Och då, det var liksom på en nanosekund så hade allt jag lärt mig om fysik bara pulvrats sönder. Sen i alla fall så var jag på den här midsommargrejen. Och jag kände hela dagen att jag liksom för varje timme som gick så var det som att jag, puff, det var någonting som hände bara. Och så någonstans vid 9, halv 10 tiden på kvällen så bestämde jag mig för att åka hem. Och så följde min kompis med mig till parkeringen. Och då stod jag där och så tittade jag på molnen. Och så sa jag liksom till min kompis att oj, har du någonsin sett en sån här himmel i Sverige någon gång? Det här är helt overkligt. Och han tittade på mig ungefär som jag var lite dum. Därför att för mig så såg himlen förmodligen helt annorlunda ut. För det var, ja, strax senare så började jag förstå att det är någonting som händer som är ungefär som att jag skulle ha tagit väldigt hallucinogena droger. Jag såg himlen, det var liksom alla möjliga färger och det var eld i himlen. Och jag minns det sista jag sa till min vän innan jag hoppade in i bilen. Det var liksom, wow, titta på det där trädet, grenarna bara, wow, hej! Och sen skulle jag åka in och stanna på en bensinmack innan jag åkte hem. Och då bara kom det mer och mer. Och så till slut så var det som att det var verkligen som en svamptipp. Det var allt böjdes och bändes. Och det var färger och former. Och lila, rosa, grönt överallt. Så när jag hoppade in på bensinstationen och skulle gå och betala, då kunde jag inte ens kolla kassören i ögonen. För hon var både lila och grön och alla möjliga. Så, och det, jag var av precis som du sa, man blir inte rädd. Det enda som jag var rädd för egentligen, det var att det var midsommarafton. Och jag visste att jag inte hade tagit någonting, men det jag var lite rädd för det var att om polisen skulle se mig nu, då skulle de ju låsa in mig oavsett vad prover skulle visa, för att jag var så liksom. Och så åkte jag hem och den bilresan minns jag knappt, för att det var ungefär som att jag gradvis försvann från mig själv. Och när jag kom hem så då skulle jag nästan halvstappla in och öppna dörren och tänkte jag, vad är det som händer? Jag måste lägga mig och vila bort det här. Och då kom den här rösten som du är själv väl bekant med. Och man bara vet när den kommer, därför att man förstår så jäkla tydligt att det är inte jag som tänker. Det här är någonting som kommer från någon annanstans. Och det var då den här rösten sa, gå ut i skogen. Och jag liksom var så bara, hallå? Gå ut i skogen. Och det var som att jag ska inte säga att det var som att jag inte vågade inte lyda rösten, utan det var som att det fanns inget annat val. Det var som att, så jag gick ut i skogen och sen så tuppade jag av där. Jag vet inte hur länge, men när jag vaknade så var det morgon. Och jag hade varit där ute i skogen och bara legat och jag vet inte, jag har ingen minne av någonting. Och sen gick jag hem. Och när jag kom hem så då var allting annorlunda, därför att då när jag kom in på min gård då levde allting helt plötsligt. Det var inte gräset bara en gräsmatta och buskarna var inte bara buskar. Allting, jag kände liksom, oj, vilken närvaro. Och så började jag titta runt och såg liksom på buskarna och häcken som gick mot vägen att vad fan glor ni på? Ni tittar ju på mig.
ni vet ju att jag är här. Så det var mycket att ta in. Och sen efter det så trillar det in såna här små Kinderägg lite nu och då med, och det första som när jag kom i kontakt med healing, det var också väldigt stort. Det var nere med min dotter vid en sjö. Hon badade och sprang omkring. Och så råkade hon, när hon var uppe, så råkade hon ramla i ett dike fullt med brännässlor. Så hon brände hela ena armen. Och som barn gör i den åldern, hur kan hon vara då? 8 kanske hon var då. Hon var. Då så kommer hon ju så här hysteri, skrik, grina som barn gör bara. "Åh!" Och då kom det här som tog över igen. Och ja, det var bara konstigt, för samtidigt som hon kom och sprang emot mig så, så det var någonting som tog över min röst. För det var inte jag som valde att säga det jag sa. För att jag skulle aldrig välja att säga något sånt om jag inte skulle kunna backa upp för det påståendet sen. Så jag hörde bara mig själv säga: skynda dig, kom hit, så ska pappa ta bort det onda. Och några sekunder efter så tänkte jag: vad fan säger du till ungen? Hur ska du lösa det här? Och så kom hon och så bara la jag min hand på hennes arm. Det var som att trycka på en knapp. Exakt. Så bara började hon och le och så bara: tack pappa. Så sprang hon iväg och lekte igen. Och vi var på en strand, det var fullt med folk där, och jag blev så, jag bara började gråta och kände att vad är det som händer? Och det var, ja men jag hade inte riktigt förstått då. Eh, jag hade fortfarande inte riktigt förstått att jag hade gått igenom ett uppvaknande av något slag, så att jag var mer på den här nivån att vad vill ni? Vad är det frågan om? För jag förstod inte. Eh, men sen, ja, och sen kom det fler och fler sådana här små grejer som poppade in, och ja, sen växte sig den nya sanningen och insikten kom till rätta, och började få in många budskap och meddelanden från mitt högre jag och från universum, så att jag till slut förstod vad det var som hade hänt. Det är så, och också en sak som jag tänkte på när du sa det här är ju reaktionen från din dotter. För barn Mm, är ju så otroligt oförstörda i det här. För mm, barnen så ja. existerar magi. För barnen existerar att ingenting är omöjligt. Och då var det var det mest naturliga världen. Tack pappa, nu mår jag bra igen liksom. Det var inte Mm, att ifrågasätta, hur kunde du göra, eller det här ska ju inte funka. För det finns inte i barnen. Och där nej. är det så otroligt mycket att lära. Men jag tänkte också på det här. Det blir ungefär som att när man kommer till den här punkten, när man är redo för det här uppvaknandet, om man nu kan säga det själv, men ofta, ofta kommer det ju i samband med någonting kanske. Så är det precis som att de öppnar, vi har haft all den här blockeringen, vi har blockerat och blockerat och blockerat oss själva. Men så är det någon som drar en liten propp här liksom, plopp, och så Mm, kommer en liten springa med ljus in. Och helt plötsligt så bara minns man. Och helt plötsligt så blir allt det här så naturligt. Det är så mycket jag vill fråga dig. Jag skulle kunna sitta och prata med dig hur länge som helst. En annan sak som jag vet att många av mina tittare är lite nyfikna på, det är det här med ljusspråk. Eh, mm, Användandet av ljusspråk som jag förstår att du använder dig av. Och någonting som jag fastnade för så mycket var att du är nog den första som benämner det, eller som jag har hört i alla fall, ska jag säga, benämner det på ett sätt som jag har sett det. För jag har alltid tänkt att, för jag kommer ju från en sekt som jag sa då, kan Bibeln på mina 5 fingrar, för vi var tvungna att lära oss den. Och då mm. har jag alltid tänkt att ljusspråk och tungomål, det är ju precis samma sak. Ja, ja. Och så sa du det. Och så tyckte jag, vad härligt han säger det, jag har tänkt alltid. Vill du Mm. prata lite mer om det här? Ljusspråket, hur kom det till dig och hur du ser på det här med ljusspråk? Eh, det är ju jag ser det som någonting som ges uttryck, energi som ges fonetiskt uttryck.
som är väldigt kraftfullt, som kommer från allt som du någonsin har varit, eftersom det egentligen inte finns någon tid och det egentligen inte finns något rum. Så allting som du har varit i ändlösa reinkarnationer, inte bara som människor utan innan det fanns människor, vad var det nu må ha varit för galaktiska väsen, så ser jag det som ditt själsliga CV i fonetik. Och jag tycker också att det är lite så här, just det med att tala tungor, för att jag anser att det är väldigt viktigt att man vet vad det är man kanaliserar, för att det är inte så att det bara att anta att det är liksom av det bästa som kommer igenom en. Man bör nå en viss vibration i sin egen frekvens och sitt eget arbete och skydda sig själv och sin egen energi och ha goda intentioner för att kunna kanalisera någonting som är rent och bra och behjälpligt. Därför att det finns mycket energi, framförallt i den dimension som du jobbar mycket i som medium, den fjärde dimensionen, framförallt i den lägre fjärde dimensionen, där allt det kollektiva medvetande finns, så kan det egentligen komma igenom vad som helst om man inte... Jag vill bara att man inte bara ska ta för givet att när man upptäcker att ja, men nu kör jag på, nu kan jag starta min healing business och så börjar hela andra. Man måste veta vad man gör. Men när det kom till mig, det var via numera en god vän i England, som jag då först råkade se på hennes YouTube-kanal. Hon gjorde väldigt mycket light language. Och då kände jag att det var första gången jag kände att ljud påverkar mig fysiskt. Och det tände ju en gnista i mig, eftersom jag har alltid känt att det är någonting med det här med ljud, det är lite min grej. Så att det här var ju så här, va? Och då hade hon ja, men så att man kunde anlita henne för konsultation inom olika områden. Så då bokade jag en session med henne och då kom det bara till mig. Det var som att... Och det är väl lite någonting som sammanfattar mig på ett bra sätt, att det är sällan någonting liksom byggs upp. Det mesta som var mig, ja, det finns inte, och sen finns det fullt ös. Och så var det där också. Och hon sa också det, att det här ofta så brukar vara någonting som man växer in i, att det kommer lite grann. För det handlar mycket om att lägga egot åt sidan, så att man verkligen inte själv är med och tänker vad ska jag säga nu, låter det här fräsigt? Att man bara låter sig själv vara en kanal. Men det var liksom som att öppna en kran. Så. Och sen efter det så bara, juff! Och det är ju otroligt. Grejen med det är att om man sätter intention så man vet vad man gör, då kan man använda det till att till exempel ge energi till någon annan. Oavsett om jag kan sätta intention själv, om du till exempel känner en oro eller i någon del av din kropp, eller så kan jag bara rent generellt skicka energin till dig, så får den själv landa där den behövs som bäst. Så jag behöver inte ens veta själv. Men det är också någonting som jag gör väldigt mycket till exempel i den här låten som jag postade idag. Jag smyger alltid in lite ljusspråk även i vanlig musik. Och det är en sak, jag har gjort en del schamansk healingmusik, där syftet är liksom att det här är ljusspråkmusik. Men jag petar in det i allt jag gör. Och det är också en del
av varför det känns för många som lyssnar. Och det kan vara bara ligga lite svagt. Man behöver inte ens höra det. Därför att egentligen så, eh, när man jobbar med energi så är det din intention som räknas. Så bara det att jag har gjort det räcker och att det finns där. Sen behöver det inte vara uppskruvat så att du själv medvetet hör att jag gör det. Men jag lägger alltid in det. Ja, det är så, och man känner ju, och det var ju det jag sa där, man bara känner det i hela sitt varande när man lyssnar på din musik. Och man, Mm. ja. Och jag måste verkligen lyfta det. Det är så härligt det du säger, för det blir så här double stamp på allting som jag själv lär ut. För jag undervisar i mediumskap en gång i månaden. Ja, vad kul. Och jag pratar hela tiden med mina elever att man måste vara medveten, för det många människor tror, nu är det ju mediumskap jag talar om då, är att bara för att du är ett medium så innebär det att du är välsignad av Gud och du har möjlighet att prata med och allting är gott och för allas högsta bästa. Mm. Då brukar jag ta ett väldigt krasst exempel och då brukar jag prata om Hitler. Hitler Mm. hade ett eget medium. Jag heter hon Iva, tror jag, eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg. Och hon hjälpte honom jättemycket. Men det vet vi att hon inte jobbade för mänsklighetens högsta bästa i det hon gjorde när hon hjälpte honom. Och det är det som är så viktigt att veta, att energi fungerar ju så att energi, eller universell lag ska jag säga, lika attraherar ju lika. Så vi måste ju upp i de här höga frekvenserna för att också komma i kontakt med det. Och det Mm. är likadant, vi jobbar mycket med det här i cirklarna nu, också det här med inspirera tal eller att bli använd i tal, alltså en form av transfiguration, transtal om man säger då. Mm. Men också som du säger, att inte landa kanske i det lägre astralplanet där, utan att vi måste upp över det. Därför att vi ska kunna tala för människors högsta bästa. För det ska vara läkning, det ska vara ljus, allting som kommer igenom. Och det är så viktigt att veta om hur energi fungerar innan man börjar med sånt här. Och hur vibrationer, hur du höjer dina vibrationer för att kunna vara en klar länk både för dig själv och för andra. Det är Och jätte... mycket viktigt. Mm. Så jag ville bara dubbelstämpa lite på den, att jag verkligen håller med dig. Att det är Ja. så intressant. Min sista fråga till dig, för jag känner att jag skulle kunna sitta och prata en timme till. Men den här frågan har jag faktiskt snott från Alex Ferraris podd. Han brukar ställa sina gäster den här frågan, att vad stimulerar din själ och vad innebär det att leva ett meningsfullt liv för dig? Jag tycker det är en så bra fråga. Det är en jättebra fråga. Det är en fantastiskt bra fråga. Det är en fråga som arbetsgivare borde ställa vid anställningsintervjuer. Istället för att, jaha, vem är du då? Vart bor du då? Vad har du utbildat dig någonstans? Eh, Meningen med livet för mig, det är att, att vara mitt autentiska jag. Och att sprida mina gåvor och mina talanger på bästa möjliga sätt. Eh, för att ge så mycket kärlek som det bara går till mänskligheten med de medel jag har att tillgå på min lilla palett. Det tycker jag är meningen med livet. Vilka underbara ord att avsluta det här fantastiska samtalet med. Jag är så otroligt tacksam att jag har fått den här timmen tillsammans med dig. Det är ett samtal som verkligen har stimulerat min själ. Och jag hoppas också att de som har tittat på det här känner precis likadant. För att det här har varit en timme som jag fyllde på gott med energier i. Tusen tack Jonas för att du var med mig. Tack för att du bjöd in mig. Tack så mycket.